Doug McStrive, en sån hjälte. Det finns bara en som kan ta så mycket stryk och ändå fokusera på sitt fall. Men vad är det för ett fall? Ska kroppen hålla ihop under ett äventyr till? Åh, nu börjar det! Jag vaknade med huvudet ledigt placerat på ett skrivbord. Med ansiktet fasttorkat i min egen spya. Stanken av spya och trycksvärta gjorde mig sjuk. Fast Press AB stod det med spegelvända bokstäver på kontorsdörrens blästrade fönster. Hade jag däckat på ett tryckeri? Jag måste ha förirrat mig i jakten på min presskontakt, Jimmy the Pencil, en murvel med god insyn i den här skitstans skitigaste skit. Bara tanken på skit fick mig att göra ner mig. Och med låren baddade i min egen avföring stapplade jag närmare tryckpressen för att få mig en glimt av morgonens rubriker. Lite för nära. Det förbifarande pappersbladet hade skurit upp min kind från mungipa till öra och blodet duschade över de senaste nyheterna. I infantil ilska slog jag till maskinen. Och maskinen replikerade genom att suga in min arm bland vevande stag och viftande tryckvalsar. Och hasplade aggressivt ut mig i containern bland feltrycken. Uppsprättad, nytryckt och utspottad till en blodbaserad papier-maché löser man inga fall, tänkte jag. Och däckade.